Vi har gjort två övningar fram tills nu. En på morgonen för att starta dagen på bästa sätt, en mitt underpasset för att återfå energi och nu ska vi avsluta med den sista meditationen som är till för att lättare släppa dagen som varit och därmed återfå energi och sova bättre. Så du kan sätta eller lägga dig bekvämt, hålla ögonen öppna och ta några riktigt djupa andetag. Och Med varje andetag så kan du känna hur kroppen slappnar av allt mer. Du kan känna kroppens tyngd mot underlaget. Och Med nästa andetag kan du sluta ögonen och låta kroppen andas som vanligt. Scanna nu kroppen från toppen av huvudet och ända ner till fötterna för att få en bild av hur kroppen och sinnet mår efter en dags arbete. Och gör en jämn i cirka 30 sekunder. Och Skulle tankarna sväva iväg tar du tillbaka uppmärksamheten och fortsätter med din kroppsskärning. och du kan avsluta din kroppsskanning. För att kunna släppa dagen helt kommer vi nu att gå igenom den tillsammans. Du kan börja med att gå igenom morgonen. Vad hände? Och vad gjorde du? Gå nu igenom dagen fram tills nu. Och låt inte tankarna föra iväg dig på spår. Gå igenom vad du har gjort under dagen utan att döma eller värdera. Oavsett vilka tankar som eventuellt dök upp vill jag att du släpper det helt och hållet. Det finns inget du behöver göra just nu, inget som behöver fixas. Nu vill jag istället att du fokuserar på andetagen. Och lägg märke till om de är djupa eller ytliga, korta eller långa. Uppmärksamma också var någonstans du känner andetagen som mest. Är det vid nästippen? bröstet, diafragman eller magen. Och För att underlätta ditt fokus på andetagen kan du räkna dem om du så önskar. 1 på inandningen och 2 på utandningen, ända upp till 10. Skulle du tappa räkningen bara efter några andetag är det helt okej. Okay. Och Då börjar du om från början eller fortsätter på det tal du var på. Och skulle tankarna dyka upp kan du identifiera det och låta det passera. Gör nu så ett par minuter, så återkommer jag mot slutet. och för en liten stund kan du släppa sinnet helt fritt och låta det göra precis vad det vill. Vill det tänka, så låt det tänka. Du kan känna kroppens tyngd där du sitter eller ligger, fötternas kontakt mot underlaget och händerna och armarna som vilar på benen eller sidan. Du kan ta några djupa andetag. Och I egen takt är du välkommen att avsluta övningen. Bra jobbat! Förhoppningsvis känner du att du är lite mer avslappnad och lugnare. För Dessa korta meditationer är till för att ge dig några enkla meditationsverktyg och samtidigt väcka ett intresse.